Jag fick alla fyra. Välkommen tillbaka till lite Fortnite här på kanalen. Jag får be om ursäkt för kvaliteten som är i denna filmen. Det är ett urklipp ur streamen som jag hade här om dagen. Men jag tänkte det var ett riktigt bra game och jag ville i alla fall lägga upp det för de som inte valde att titta på livestreamen då. Jag förstår att det är en jäkla lång film, 2,5 timmar. Det är ingen så, inte alla i alla fall, som orkar titta på det. Så att jag slänger upp det nu i efterhand, så hoppas jag att ni kikar på denna istället. Om inte annat så kör vi igång filmen nu. Enjoy! Så vi är så jäkla utspridda. Det då. En död. Ja, någon är inut mig. Två knockad. Oho. Fick du två? Ja, jag knockade två. Nice. Jag kommer till dig, Skester. Jag kommer till dig, Dima. Jag fick en. Är någon med här inne, eller? Det är någon där inne i detta huset. Ska vi gå efter han? Övervåningen. Vänta, här. En till knockad. Ja, jävlar många de är där borta. Jumbo. Knockat en till. Nice. Bra skatter. Alltså Benny, vi har två team här. Två döda. Det har en upp till höger där också. Han springer mot det skatter. Döda. Lite skatter. Fick två till. Jag prickade rätt mycket de där som vi hade framför oss. Så mycket kan jag säga. Nu börjar jag fundera på om inte gränsat. Nu börjar jag fundera på om jag fan legend på det här eller någonting. Som sagt, hybris jag. Eller vad var det vi pratade om? Oh, det är ett till team som är bakom det stora huset. De bygger sin jump pad och allting. Ja, det är folk vid fabriken här. Jaja, men alltså precis 2.55 så är det stort jäkla bygge som de har. Kommer skatter med jump här. Okej, jag är träffad. Skatter pushar verkligen på. Jag fick en med en trap när jag jumpade. En knockad. Hallå Adrian, välkommen. En till knockad. Helvete. Han dog. Det är en till bakom den vita lilla byggnaden. Jag tror att det kan vara någon under mig. Ja, det är det. Är någon ute inomhus där i fabriken? Nej, skatter är på andra sidan, men... Men det var någon som sprang ut här nere. Fel vapen! Paniken. Det var en här inne. Men det var det. Min, yep. Fick du han? Yep. Jag fick upp fel vapen. Fel vapen! Okej, okay, någon skjuter mot dimmen. Ja, från det vita byggnaden typ. Uppe vid träden är de. En är knockad. Ja, han missar. Någon skjuter pilar därifrån också. Spring mot dem, eftersom en är knockad så måste de börja ressa nu med. Ja, det stämmer Adrian. Växjö trapp. Han som bygger där borta är så träffad. Det är helt sjukt vad han träffar. Du då? Oh shit! Han löper va? Men träffa då. Hans kompis springer i alla fall. Ja, han sprang ner till vänster. Ja, jag springer upp och fått loota dem. Han är död med. Okej. Kan jag få den där blå... Jag kan ta de raketerna du plockade upp där du med. Ah shit, jag droppar fel! Ja, här, raketter, varsågod. Nu får vi löpa mot ringen här, körde jag en bit. Ja, jag har knappt någon ammunition till något vapen.
händer massa grejer i tilten. Vad behöver du? AR, sniper. Kom igen, Skettu, nu åker vi. Fullt magasin i alla fall. Och de är fyra stycken här. Men shit, men vänta inte på oss. Varför det är ju onödigt. Två knockade. Wow! Jag fick alla fyra. Härligt. Jag sköt en rocket mitt bland dem och så träffade jag mig själv. Jag tror att det är fler nära detta huset. Vart ligger du, Skettu? Ja, du. Han är död. Jaha, jag trodde du bara var knockad. Snor du allt där, ja. Det är bara att ta. Nej, men jag försöker få upp ammo till rocket launchern. Jag har ett medkit, det är just. Jag är innanför nu i alla fall. Ja, jag är också innanför. Okej. Okay. Men håll ihop nu bara så men, har vi det här. Ja, jag kommer snart. Bygga en liten bas här uppe. Nej. Mm, de är väldigt nära där, bara så du vet. Jag hör det. Om man hade kunnat komma upp för de här bergen. Ja, jag är lite bakom bara för att jag blev lite avbruten. Det är lugnt. Åh, jag ser minishields. Till vänster om det är gjort. Jag är på varje sida nu. Det är två döda här vi. Då är det en kvar. Ja, han är själv inne i den lilla basen där vi. Vi bara löper, eller? Ja. Han är till vänster. Bortut. Han är träffad en gång. Var är han? Ja, där bygger han sig vidare. Det är bakom, ja precis. Han sitter där bakom. Härligt. Woho! Tre på rak. Tre vinster back to back, 14 kills. Ha det! Jag stannar på mina fyra varenda match. Vad hade du, Dima? Typ två bara. Gary! Vem var det som knallt på förra matchen när vi var? Okej då.